före Tina Johansson. Sen kommer Anna på duellen på ytter och tar sig upp på den plats. Sen har vi Alice Wasserman. Göttantil! Satt upp i jakten på... Ja, det är 3 våra åkare där framme. De har mött varandra tidigare och känner varandra utan att vinna. Alice Wass och Kant också försöka komma ikapp Bergqvist där framme och duell och spela bowling idag igen. Det är inte också. Det räckerna. Sen är det någonting med Tina Johanssons bil. Som inte riktigt är som det ska. Det låter inte riktigt i alla fall. Jag har en varning på 201. Det är Andoel som får en varning nu. Bergqvist alltid till ledningen. Och annars kommer duellen inte riktigt att känna igen det då. Men någonting är det som inte stämmer för kom igen, Tant Bergqvist! I alla fall med Alice Wass alldeles strax bakom. Alice Wass som letar lucka och försöker hitta någon. Jag vinner misstag för jag. Bergqvist håller alltjämt ledningen. Jag får fortfarande ha den när hon kommer upp backen här. Ett varv kvar att köra. Jajamän, det har hon. Bergqvist leder med Alice Wass alldeles strax tillbaka. Sen har vi Tina Johansson där bakom. Tina Winsborg på alltid där inne. Bergqvist håller fortfarande Alice Wass bakom sig. Så det är att Alice inte hittar någon lucka på Bergqvist. Kan det vara också? Bergqvist stänger och kör riktigt snyggt. Han har väl inte på sig. Sen innanför. Tar sig om. Och skulle väl kvar till mål. Det är dueller bakom. Jagar de båda framme. Men det blir Bergqvist som tar hem 7 poäng i det här hitet. För Alice Wass. Sen annan på en duell. Cupledaren totalt än så länge. Det blir efter den här tävlingen. Så väntar vi bara på dalsåkaren Tina Johansson att hon ska ta sin mål också. Hoppas att du inser att du är på YouTube.